Det här är del två i serien Britta berättar. Den ska handla om hennes mor och om alla hennes syskon i den stora familjen Berglund. Vi börjar med hennes mor som verkligen blev hyllad i en artikel 1917 i tidningen Idun. Jag ska läsa några avsnitt utav den. Det gör gott i hjärtat att i dessa själviskhetens och ondskans tider få erfara något om människor för vilka oegen nytta och självuppoffring för det helas väl utgör rättesnöret, efter vilket de gestaltar sitt liv. Ovanstående gruppbild återger en svensk lantbrukarfamilj där makan och modern är en av dessa sällsynta mönsterkvinnor inför vilkas ädla livsgärning man ovillkorligen böjer sig i vördnad. Fredrika Berglund föddes och finskens hemmanet i Vikbyn, Hedemora landsförsamling, den 24 augusti 1866. Sina föräldrars enda barn fick hon tidigt taga del i arbetet inom hemmets väggar, i ladugården samt ute på åker och äng, och visade sig därvid synnerligen rask och duglig. 1887 ingick hon äktenskap med lantbrukaren J.A. Berglund, i vilket äktenskap hon givit livet åt 15 barn. Den som något känner till arbetet på en så pass stor lantgård kan förstå hur mycket där har kommit på husmoderns lott, då hon därjämte haft att fostra och vårda en sådan barnaskara som här varit fallet. Det har kostat dagens möda och nattens vaka och ej kunnat ske utan stor självförsakelse. Man står här inför en fosterländsk gärning av oanad räckvidd. Heder åt sådana kvinnor. Och nu låter vi Britta själv berätta om sin stora familj. Hon brukar säga så här, hon, att när inte den första har lett sig gott, då han börjar på den ungen gå, då bar hon en på armen och den tredje har då i magen. På det vis har hennes liv varit egentligen. Det var bara så. Du vet, 15 stycken. Två pojkar och en flicka dog som riktigt små. Så 12 levde till Lisa var 19 år när hon dog. Och sen John drunkna. Sen har vi varit 10 då så. Ja, jag sitter bredvid far, ja. Jag sitter bredvid far, henne. Och så har vi John. Har en bror som heter John också, som var liten. Och han grinade, han ville inte vara med på det här kotet. Och jag sprang och letade efter en häst, en trähäst, han skulle hålla i famnen. Men vi hittade ingen häst. Så han lever stitten och håller på med fingrar. Och tittar han och tittar Erik, de leker med tummarna så här. Mm, jag är släktare också där. Men det här, så jag var så pass gammal här så att jag kommer ihåg när det här fotografen, det kom in bortifrån. Jag vet inte, de åkte ut i gården. För Fjärsmans, det Märta var hemma också. De fotograferas också uta. Det var någon som åkte kring och gjorde det här. Var det en stor kamera på stativet? Ja visst, då kröp hon där i svart skynke då. Visste hon om det? Jag vet inte var han var ifrån. Och hitta på så här, för jag har aldrig tingat på honom, förstår du. Utan det var så här att det här, vet du vad mannen är? Emanuel, hennes största här då, broder. Och han var ju gift och bodde i stan han. Och har kommit hem en här söndagen och skulle ha dem med sig och gå upp på Engelsberg och plocka hallon. Det var mitt i högsommaren. Så de var ute och plockade hallon det här. Och kommer hem lagom till den här fotografen kom. Och de måttade och klä sig fina då, vet du. Och ställa upp sig på det här viset då. Ja. Men alla de andra var hemma då? De var hemma allihopa, samlas hemma på något sätt.
Du vet, det var Kalle och David och Erik började att springa på upp. Och då, David var väl dräng att Kalle då var hemma i Vikbyn då, ser du. Och mannen kom hem och hälsade på, eller de skulle upp till skogen då, på Kalle. Så det här kommer jag liksom ihåg genom. Han sprang och letade efter en häst åt John. Och. Ja, det här är för, jag måste inte se själv henne. Inte Hanna, nej, Hanna sitter. Nej, det mm. Jo, är Hanna som står. Och hon, Lisa, det är henne flicka, hon var död när hon var 19 år. Mm. Annars har vi, så vi är 12 på det här kotet då, ser du. Var hon äldst? Ja, Berta. Och hon har tandvärk. Tänk att här kommer jag så här ifrån. Hon har tandvärk, så det får se så eländen ut. Hon har, och är nog också i ansiktet också, kinderna. Det var nog alldeles förfärligt med det. Och det här är Hildur då. Och hon var sömmerska och hon satt väl hemma i Finskens och sydde hon och så här. Att det löskommar då? Jo, de hade dåliga tänder för att det löskommar. Ja, kärlek. Och att det rymde alla tänder. Alla hade tandvärk för att det fick löskommar. Ja, ja. Hur många år är det mellan henne och den minsta då? Jag ser hur de går så. 1909 var John född. Är det två år och, mellan varje och barn? Berta, eller? Ja, jag var för vart år också. Emellanåt. På slutet är ju ordentligt. Anna, hon har 3. Och jag har 7. Och John har 9. Men då har vi syskon däremellan som var döda. De var någon vecka bara. Småbarn. Så att... Vad beror det på då? Var det några sjukdomar som gick det? Ja, det är engelska sjukdomar. Det är engelska sjukdomar. Man får inte bli smorda med små rismärgar. Vi har väl låtit smorda med rismärgar allihopa. Va? Ja, så ja, rismärgar. Här var ju här för engelska sjukdomar. Jajamensan. Du har aldrig gått det, men Gumbrit matar jag smörja med rismärgar. När hon var liten. Tantan är bestyrd med det där att det var så bra då. Det var B-vitaminer i ris. Ja, det var någon slags karpsalva med nå. Ja, det var någon gumma som kokade ihop. Jag inte kunde hokus pokus det här. Så. Skulle man smörja in hela kroppen? Hela kroppen. Mm. Varje kväll. Man skulle ligga i det där nättra och vara dagarna också. Du vet, det satt ju kvar. Man fick inte bada ungarna då under tiden inte. Det var en stark smal lukt i det där förfärligt. Och svavel och kryddor och alla slag. Hjälpte det? Ja, det gamla mamma hade för oss att det hjälpte. Vi var friska allihopa. Och sega är vi. Så jag tror att det hjälpte. Och tog av det som Greta, hon är jag, vi klöpte honom. När hon var liten, hon hade engelska sjukan. Hon gick inte för några 3 år. Hon var så svag i benen. Så hon var små, då var hon små 2 gånger omgången. Och då skulle vi få starka ben. Och här fick för hon sen. Och här smala spinkliga ben. Men hon... Här var redan stockar jag sen, Greta. Oj, oj, oj. Så frisk. Var på gamla dagar hon var sjuk. Mm. Men hon då som var 19 år. Ja, Lin dog. Ja, det var för något sånt där med henne. Och då vet du... När hon var riktigt liten då. Svaghet, och det där gick på njurarna på henne, vad njurlidande kallar de då. Ser lite mager och blek. Ja, hon var väldigt mager, Lisa. Och sen fick hon knula, svällde upp på halsen och det var ju tuberkulösa saker. Mm. Och ingen förstod det där och ingen var rädd för det heller, utan ni vet Anna, hon var inte i uppväxtåldern. Så hon skulle väl ta vid som piga och hon får ta vid kläder. När Lisa dog, då fick Anna ärva hennes klänningar. Kläder, både underkläder och allting. Vet ni. Och då tvättar sig inte som det görs nu inte. Så det var något rent. Så hon fick ju, hon har varit på Högbo och Anna, vet ni. Och här var när, vad ska jag nu säga då. Här var när Allan och... Bengt var riktigt små då, vet du. Då låg hon på Högbo sanatorium. För det gick på en ena lunga på henne då.
Och det förstår jag nu baket, det vet du. Det var ju, här var ju vållande, det hon fick begångna, detta Lisa. Så det här, men Lisa, hon hade så det att det var öppna och varit upp ett sår. Inte knuren sprack liksom, gick sönder. Tänk vad hon var Linda. De kuckla mamma, Linda henne, vet du, klöta på salva och tog här. Och så har de verkt då i det där knularna som gick upp då, vet du. Och förr då var det så här att de hade ju medicinerat själva mammorna, vet du. De kokade gröt, rödmjölsgröt, och skulle lägga på en där knur så jag skulle dra ut det onda. Det hett så, jag skulle dra ut det onda. Så att hon var mycket och det var på Linda, vet du. Hon hade för feber i kroppen. De hade för inte en febertermometer och tog någon feber heller. Ja. Dog hon hemma då? Ja, hon dog hemma uppe i sängen. Ja, jag kommer ihåg här då. Det var ingen läkare som var inkopplad? Jo, sista dagen. Någon dag, det var en doktor som hette Nilsson henne i stan. Och då vet du, var inte bilar och ingenting, utan när de skulle skjutsätta en dem med en häst. Så vem var väl Kalle här då, kan jag tro, som åkte in till stan efter doktor Nilsson. Och inte hade telefon heller, vet ni, utan i Sannas hade de telefon. Här kommer jag ihåg hur de sprang till Sannas och skulle ringa då, utan det är doktorn då, vet du. I alla fall så kom han ju då, och han rekommenderade att hon skulle ha ett hett bad. Tänk vad jag tänkt på det, och vad doktorn var då. Och ett hett bad är döende människa, hon var ju färdig inte sluta. Och då var i Sannaskån, där hade de ett badkar. Vi hade ju aldrig ett badkar i Femma, finns kanske inte. Men där hade de ett något fristående badkar som de skulle kunna bära hem då, det finns kanske. Och men hur det var så gjorde de, ja, de hann ju aldrig, för hon dog sen. Och jag vet, det var en natt där. Har ni ingen badkar? Hur tvättar ni er då? I en butt. Sen, vi tvättar sin man. Berta, hon var bötta och var pigor hos er, eller har tjänst borta. Och hon tvättade för att bada sig. Kom hem ibland och förlela kapos. Och vi retas med henne och vi har tog oss det fin på sig då. Så här skulle tvättas och här skulle ställas. Men hon fick tag i oss när Anna och jag var i åldern kanske. När de har tvättstuga och stortvättar som de gjorde på den tiden, då får de lite älva och klappa kläderna sen, skörde och klappa kläder. Då kom de hem, så det där stora karet på ett stort kärra trillade då, vet du. Och när de har vridit upp de där kläderna, vattnet har de kvar på då hem, älvvattnet. Då skulle detta badas i det vattnet. För nu är jag ljummig, sa hon. Och vi var ju rädda för vatten. Ja, du förstår. Men jag vet att hon fick tag med. Jag var minst jag då, sa. Och dupa ner mig. Jag var på att skrika henne om hon tvättade mig. Så jag var det vet jag inte. Och i tvättstuga också. Kunde visa. Och i en vanlig tvättbutte vi tvättade kläder, vet du. Där fick vi krypt ner då. Möjligen. Hur ofta hände det? Ja, det var... Jag var på sommaren, får jag säga, aldrig på en vinter, vet du. Vi hade ju låten på oss hela vintern. Så blev ni insydda för vintern? Eller tog ni av er kläderna på kvällarna? Jag själv klänning alltså. Mm. Men tänk hur vi var klädda under. Det tog ni aldrig av er? Jo, vi bytte för särka hette. Vi hade särka på oss. Långa fotsidor, långt nedanför knäna var särken då. Så. Men... De satt på sig sina här vita skjortor då och tvättade sig inte först. Ja, i ögonen så. Ja, en halsen då. Jag kan aldrig tro att de är något tvättade under den där halsen. Men vilka tjocka strumpor de hade. De måste ha sett ut om fötterna. Ja, du, och jag skulle tvätta fötterna. Tänk på vad vi ska göra. Att vi lever, säger vi. Och nu har vi i denna låt. Och jag vet ju, och aldrig tvätta hår. Och nu ska håret tvättas i stubbet. De kliade i huvudet. Ja, då hade vi luskammer. Och,
Och så kommer vi ur låten, tänker då. Och jag säger, mamma, jag har kommit mamma ren i huvudet. Jag säger, hela skit och låter hon vara, vet du. Men hade då en sån där lus kom, som vi sa. Och då födde ju med stora hopp här då. Men låt jag ju vara bara så. Och så flätade jag ihop henne och sår, och så var hon fin då. Så ni löss då? Ja, då vi har vi var löss. Men här var, här kommer vi ur och skett om då. Så här. Men visst har vi löss. Och vi, vi kommer väl an. Och vi hade bricka under. Och vi kommer ner det där lösa. Och sen dräpade det sig och knäppte. Det är fint. Det vill inte rädda. Bada ni inte i sjön? Men det ser så prydliga ut och sånt här kort och sånt. Ja, sen är man fin då, vet du. Varför badar ni inte i sjön då? Ja, det. Ja, vi har Trollbosjön heter han. Den är, så vi skulle gå, det var ganska långt det går. Det var det. Men vi tänkte att Anna och jag, vi har pratat om det nästan nyligen. Och hon sa, kom när du ihåg när vi gick ner till Trollbosjön och igenom ett par gårdar efter vägen. Ut på åkrarna man skulle gå om. Hur de skrattade och retas då. Hur vi var klädda och hade under sig. När vi kom till sjön då. Vet du. Det tar oss i kläna. Ja. Och ja. De var ju lika allihopa för all del. De andra år. Så det var inte bara vi inte. Fanns det badplats i Trollbosjön? Ja, badplats. Vi kom ut i vass. Det var mycket vass där. Det var grunt då. Framme. I strandar då, vet du. Men det var inga brygga att gå upp och komma in i sjön. Vi tvättade förlov oss lite då, fötterna kanske. De var väl lite förlovade att vi skulle gå hem i det där. Vi sprang i barfota på sommaren. På sommaren, jo, här var det väl mycket förstås. Så mycket kläder de hade på sig då på sommaren. Vad svettiga man måste ha varit. Ja, tänker jag svettiga. Och tänk, karan är skjortor. Och hemvävt tyg, förstår ni. Stet och hårt. Ja, jag var törd och tänkte att jag såla gassar utan att vi häscha och räfsa. Ja, jag var inte med. Ja, man tog för aldrig av sig heller. Man var ju fullt påklädda fast det var varmt. Ja, det var faktiskt det. Var det Trollbosjön som han drunknade? Ja. Nej, det var det. Den hette Holmsjön. Mm. Vet du vad han är? Går för ut i Hovran, Holmsjön. Mm. Ja. Ja, den sjön var. Det var ett badställe här. Badsjö. Folk gick ju där och badade. Och Jön, han har väl kommit ner i, ja, vad var det, Grope, menar de på då. Och han har halkat och fått för chockad. Det vad heter det? Ja, han har fått kramp och gick till botten då. Men han kunde inte simma? Nej, han kunde inte simma heller. Utan han var väl dit för att det tvättade. Han badade på det viset, tvättade oss i låten. Och den gången, tänk, här var när mamma skulle fylla 70 år. Så här var det en 70-årspresent här. Jag måtte ju. Och då vet jag, han var ju dräng hemma när Kalle då vet du, de hade nog tre och min fyra hästar då hemma. Och han skulle, och då han talade om också att jag släppte ut. Nej, släppte ut. Han tog väl in hästarna ett kväll, för det var förmod efter sia han gick och badade. Vet inte vilka tid det var precis inte. Men han tog väl in hästarna, de gick ut på bete. Och sen färgade jag ner och badade, så han bara, kom aldrig med hem.